Jag döper inte skott också. Oh my god! What the fuck? Jag orkar inte dra något intro, så därför blir introt. Hej allesammans. Hello guys! Me and Sampe will go... Men du, bro, du är ju svensk. Kan inte du presentera dig själv? Vad heter du? Vad gillar du på fritiden? Schumann. Hej, Vicke! Hallå där. Hallå. Sampe, du skulle gå B. Ja, men nu han gick ju B. Vad ska vi gå 3B? Men jag bara säger det till er. YouTube, ni ska kolla på videon. Jag kör med 16:9 som ni kan se här. För er skull. Inte för att jag gillar det, för jag har avskyr det. För jag spelar så jävla dåligt. Ge den videon en like, bara för det. Jag blev dinkad på dirren. Oh my god! What the fuck? Vänta. Jag hade legit 5 HP. Och han kom bakom mig på highway. Och jag vände mig och fick en huvud. Nej. Jo, jag svär alltså. Stackars grabb. Alltså han behövde ett skott. Han kunde bara blåsa lite på mig. Kasta en sten på mig, vad som helst. Åh du, kör ett sånt här. Knulla med den. Varför har han... Vem kör warm-up? Vem gör det ens? Skyll på det, skyll på det. Två stjärnor. Jep. Inte en, två. Det var Jens eller... Stjärna liksom, det är lite stjärna hela jag. Kolla. Åh du, han har ju ett HP alltså. Shit. Åh, squeaky. Åh, he's very low, very, very, very low. He's planted in the bottom, oh nice. Jag skar mig under min nagel. På ett jävla papper i skolan och det är så jävla ont alltså. Vad känns det? Och där satt den ju också. Va? Ja, vi kör en ekologisk. Kom igen. Ge mig en picka så kör vi mid och vi kan vinna det. Ja, nice. Puss. Ta av jävlen. B. Det är Sven som bestämmer. Ja, ett Samuel. Va? Det var ändå träffa. Jag måste träffa den. Nej, jag gjorde inte det. Fan, det är vi bort det. Det där såg ni inte. Men det är så jävla oskönt att spela 16-9. Jag såg det. Och det var det bästa jag sett. Jag kör en skarra om inte någon fin själ vill droppa mig. Nej. Vad fan. Blå, ge mig en M4 så ska jag panga lite. Nej, nu får jag handen. Steps du, han är taggad alltså. Nu är han taggad. Och så dör jag. Och så dör han en skudd efter. Alltså. Vad fan? Igen? Jag blev one-krickad. När jag bara pikade med halva skallen. Är han nu... Va? Vad tog jag ifrån? Kommer där. Mamma. Höger dem. Shit, jag bara hörde att han laddade om. Jag gör så, B. Okej, ja. Kolla, nu kommer tacka mig. Vänta, Suka. Där var nu. Nej, alltså vad fan? Alltså vad? 78 på en. En är 78. Bomb is B. Let's go. Alltså, va? Går det där ens? På riktigt? Alltså, nej. Alltså, jag lämnar nog snart. Sen låt mig få. Nej! Minnes. Alltså jag får inga frall, jag går 5-11 alltså. Fast jag har 5 assister, ja men... Oj. Det var minus 79 frag så. Ja, fast den andra var i skallen. Nu stannar vi på sajt, ingen rush. Jo, kör rush, kom igen. Det blir så här lite risky, den som vinner. Hallå! Vad gör han? Nej. Vinnaren där, vi kör. Hallå, vad gör han? Kolla på det. Alltså, hinner han ens? Ja, det gör han. Alltså, fan! Hur fan kunde du förlora där? Det är 5-3 och vi har en jävla sajt. Men alltså, helt ärligt. Alltså, 2 blir dödade på typ en sekund. Det var du och någon annan. Du och Rans. Självklart. Men jag hade ju 2 plus. Och jag hade ju redan. Vad vinner han då? Ohohoj! Fan, jag dugit. Det är alltid jag ska lära. Last minute guys, last minute, just play. Vinner vi ner? Kolla, vad är grejen? Maybe me. Yes, he's main. Oh my god! Där är Dildo. Nej, jag sköt han. Det där, jag sköt han alltså.
Nej. Det där är bara BS. Där ja. Så där ja. Nu kör vi. Jag tror jag har bytt sida mycket, allt var lite coolt. Oj, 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 oj. Här fuskas det. Väntrummen, väntrum, väntrum, väntrum. 1000%. Det är jag. Det är inte Hampus, det är en random, jag lovar. Bra, sa ju det. Alltså, va? Ser du? Alltså, jag är så duktig på det spelet nu. Det där var HX. Just bland. Very many low. Fan, det är ju trea. Han står där inne, det är klart. Fan vad fint liv. Ja, alltså det där trodde jag aldrig alltså. 13 runder. Eller en vinst till mig kanske. Jag kukan alltså, jag kukan. Död på B, de köper. Vad fan skjuter du mig för? Samma, det förstår att du just sköt med en av smaken där. Va? Jag sköt bara helt random. Du träffade mig. Precis då. Jag kände en ljusgranat här. Han var eldad och två sköt på honom och ändå dröjde typ 3 sekunder ändå. Jag märkte inte det. Vad är det? Oj fuck, kommer upp tror jag. Tre skott. Ja, ett skott har jag nu. Han laddar inte. Och så har han kit också. Åh nej! Ja, det där fan dum. Kolla, jag vet att han står kvar. Fan, 26 han. Åh. In här. Skojar inte, det är visst. Åh, men ställer jag. Jag hörde han inte. Va? Alltså, jag hörde inte. Mitt headset är helt... vad händer den här rundan? Vad gör grön? Grön! Alltså, jag såg du? Vad gjorde han? Han såg och kollade på honom. Alltså, bara... Såg han inte han i CT? Vad gör grön? Grön! Fan. Alltså, vi fick så många runder idag, så bara vinner de 3. Alltså... Vet du vad jag köper då? P90 går på. Jag köper också P90. Klod. Känsla. Fortfarande en klod. Åh nej. GG, jag fick 420 points. Och jag kom etta. Samuel kom etta med 16,9. Vad tråkigt. Vad tråkigt spel. Nej, nu sänger jag av.